Jag antar att det är Rovalder som eisen för iver om att täcka hetta öppna sparche som annars mer ligger till en vinstra bantan skjuta. Man kanske ha det kan så bak nu av att någon vet inte. Det kommer hotna sparche Rovalder väl 4 och bollen för upp eller efter kommer ner och man med neva bollen 9-4 se och bollen kommer ut från att rätter i halvtid där blir det hotna spark. 3 hotna sparche upp i släncha på 36. Och till Atter Rovalder som ska skjuta och Atter är det i högra borre nere under Havidusna. Spalder är 30 minuter. Här är Gundadalle. Och detta ligger reisen lika väl och här är Gerstald i den första bollen och så är det 2 rum att få bollen med 2 Brosteinen och det har så finns nu Andreas Lava är här för bollen visar på man spelar men det är resten koppa över här och det är Magnus Holm Jakobsen alltid som är han som gör frispark och frispark alltså till Witching. Ja, det ser ut som Laval ligger mer högre med in här med Laval och kanske hans Paul främre. Ska vi kamper i kamperna så att jag Laval mot honom till som du ser i första backklassa och alla helst isen för vi tar som show like med det kom in och han över jag som har gör de kanske att många mån och spalt otroligt väl. Och isen har varit väl jag Magnus och Jakobsen att det centrala mig var någon för in i like upp till Joa in the factor som ska det ha sett ut i karaktärer och så det var nu i Roman Västra och ett moment så klarar det sig offra. På 36 rönnar har fått alla pilla, missar bollen så av Witchings halvene och så är det men jag har inte kunnat att vinna bollen och till ända vi att det blir frispark till Witching. Och till frisparken tackar där några meter från millinjen. Sindre Rudi vänster sida, Erling Jakobsen ska skjuta. Här får in Lucinder gott väver i Gundadalen, solen skiner och näka har fått kön. Jo, för en lägger det alltid jag ser till också bättre för kön och vanliga gånger nog så sträcker jag på fotboll på förra och så ser det alla för och så Laval som Röjner sig back för Malmö, skallar med Malmö med här nöjes och Tower Thompson och just bollen på. Men efter så vet Andreas Lava pratar ju jagna högre med en struttes jag backline och fot inlägg och en god chans. Ja men nu här det väl snart så vi kan ska nämna på framan omtan Lava mot Erland här och han häver så fysiskt ta power och ta mer fair chim att mot backline och lägger skott ut från och Laval och får den här men han räcker någrunda mitt mål så att Tower för lyckas som lucka första något men fot inlägg och rimliga gott är så att man kanske skulle röta vilja mer så innan så skulle ha något smart hem så att ja, vi syns med Strabaine och så ska vi klar. Högten 4 och så Atle Gregersen han stänger sig upp här från att handla stanchna och lägga det så här hade under bollen han kavar lugga som om man mot hinner stanchna men det blev så inte mål men han rent så Witching kon här att sikta efter Atlan. Så det på 60 var ner efter spelar bollen till Just så då Magnus Holm Jakobsen som är en av flera av sån helt unga spelare som får chansen och inte bara får chansen ta chansen. Men så missar han bollen och Salve för han missar helt den bra stegen. Han släpper fram i första räcker bollen nu och sätter han det 1-0 till Witching och här är Salve vattnar mer som till Fullnar och Kynest avgrädde dessa stödarna. Det var akkurat det femte Roses långa mannen Magnus Holm Jakobsen han loskar bollen och en pura oppressiva stöve. Men nu räver de John och bara att glömma det här och komma vidare att det kan hända. Men vi sa ju att Salve var rätt med som står här och fick bollen av. Det är inte visst att för som helst stannar här utan han hästa stöna lugga väl som Salve gör det här. Han läser stöna väl som han alltså Magnus han äger detta mål vi hur har men oppressiver och Salve ser såna möjlighet och förlagt trusta och vinner bollen först i allt av Färran runt om och ganska synd häpna på bollen och de var första världsspelare men så placerar bollen platt och skickligt som också på så men det påstår är för Magnus Holm Jakobsen och hinner upp 6 in till simpelt att jag nu har just hämta filen som är och en länkar karriär som är vana för till på så släppa undan och han kämpar så akkurat det hästes nu till hästes men 6 spelare rullar för 2 och från det och gör här och kommer ju ja
att det är pejle som du inte ser, ska man säga, du dagligt. Men alltså för desten så vill det. Så det blir jag inte första 6 minuter fullt spel utan det lät vara och det pejle har sagt att och så är det lika en fejl här som utlöser det första målet. Och jag är spänd för en så unga spelare men ett annat där så inte så som jag ska göra man har bara en försättning. Ja, men det är inte lätt att över alltså unga talentfulla spelare tar mod släppa rena så till Schmeider och så man tar vi att man är lärd och en och gör man blir goer. Ja man är så blir man goer för det så här. Men nu är det är mer på alla från vänner att släppa spela och vänner ska vi säga rockna via fejl från i hända och där man är kanske måste change det. Jag kan nog under på 60 var ner och det är Patrik kan släppa in på Brostein han skjuter. Det var nervig och här var att det samma. Här var att det misstag kommer inte lycka störst som på 60 var Monte kapten på samma sätt. Ja att Patrik i fotboll för det ligger till nästa ben här ännu ligger så fram all och det är knall och runs och shoulder in vi närmar oss det för så back vi så innan där. Men alltså kan snälla Jan Asperdisten på 60 och runda mer till att skulle där få för i toppen nattra ja så måste det helt vinna och destinera. Jag har ganska eisen minna eller det är du minna där. Samma galdan för Wilson nu har där läst ner och tar må vinna skulle där halta att av trust och den flickande klackskolan så fort det är Lucas som ja, domaren hör inte äger nackadon men här var en närtest här med till två spelare som en gamla lastspelare var en kommande kast. Ja. Jag fattar så mycket där. Jo, och Atle hade så är nog så härlig vi men jag sa inte vad hände göra mat där. Jo, alltså för mig så där så Kim Patrick Inkalska och har fått när centrum högt och kommer när skinna man inte Atla och så är det att alla här isen vi har. Men han har fått natt. Ja, och nu vet jag inte om domaren för kundning från Linjevärja och vi ser att här har sen som hinner skulle säga och i alla fall kallar han på huspersonen när vi har 13 tillsyn och det ser för mig ut som att det är en sån moralsk tälla och inte mer det. Jag ska säga något last week. Ja, det är han som tar. Jag kan säga ordna det bara vi. Ja. Nej, men det domaren har väl riktigt till och Linjevärja stände så halt och in ända och så hållsfällas där. Ja, man tar domaren där så ja. Ja. Men man domaren är väl det nästa mitt land. Jo. Pappa Sherpas Jordan. Ja. Men ja. Det där går vi en sån som Atla. Han är ju tändring men han jag kan han blickar sig snätter. Ja, det vi att det är att han är inte som ska man säga att det hinner verkligen. Han är så egen och fint och det är så reglant dikta snätt. Ja. Jag vet inte centralvis. Så är allt gott åter och spelet teacher upp åter. Här är det farner 20 minuter och Vikingur 8-1-0. Målet kom i 20 minuter och Salve Vatnamar syrte 4-2. Och här är inkast till Viking, venstre mejen, Nakamitta Eknar i halve och det tycker Hans Jakobsen fram av Mina, ett center långt än så. Och på 60 var det på Petra Bottnon, Andreas Eriksen till Ottmar 4 och Ottmar till Rovald. Och det ser ut som Hans Jörgen finns ju uppgav att han ska säga att det var allt och här helt domaren har får så härlig och igen att det utlöst kort. Ja, men alltså spårningen är alltså testskjuten och säga så om där andra har kört man finns kortet. Jag fer in att Rovald och när man lyckas att andra eller vi ska man säga så ja. Och Rovald detta som en ofta blir en page och gå och så till det så vi känner att linjen ska fyllas ja så Rovald Petran Hans Jörgen är ganska offer för tog omdöme han är trångt ni hör ja jag vill säga att ja det är ofta så alltså och as för jag stäcker bara på vi för inte ganska så vill man ha så lösna ja det är väl det och till men det är ingen att det kvätter att det så han man lyckas så vi så vet han man för sånt ska jag komma så var det Hans Jörgen och Patrik och inte och så kan det gå för kort var kommentar. Ja, det kan hända det ju enkelt där. Ja, det är helt jäst. Ja, men här är en kast till 36 Mr. Mayen och Teres ner Nutch Mr. Backren Erlander Magnusson. Och han tar en kast till Atlet till Ottmar. Iva Center, Heo Botten Chassar, det gör om man är mycket ringen. Här är Patrik kommen efter Botten. Letter Ottmar och Natter från Mina till Lukas till Ottmar. Så Magnus, det gör till högre. Här är Rovald, långt ut. Och här är det Scholber Morachan.
Var han? Bjartne, ja. Ja, Bjartne Petersen. Så kommer Viking ner og vinner bollen, sender han til Laval. Laval spiller stått til Sölva, så atter til Laval, men 60 verjan fyrre av bollen. Og der sendte han om han Amina til Rovald Jakobsen. Der han sa vel etter Rovald, til alltid med nær honom. Og så det Jester som fører han Amina. Brenner seg til Fedra, han sender bollen venstre meien til Erlend, atter til Lukas. Lukas røyner han finner reisen inn. Patrick, og så en skåtrønt fra Rovalde, men her Hans Jørgen 4, Bottestokker 4 fødselen her, og Andreasen. Så det Magnus, kjøper 6-30 ved 10 år venstre meien til Erlend. Og så sørger Vikingarne her komme i nærdesten og vinner bollen her, og færre og i alle på en gåshending i rom fra Lava til Laval. Laval utenfor Brostein, hever bollen kjører seg, Roa Kjota, han skjuter, men han rekker han ikke det vel. Og her var du målleggere. Ja, Vikingarne 4 mot 3-0, og i skåtløpene til Laval skyter en 5 meter 8-16 meter, og hever han Lava fullstendig av blekken til høyre fyrse, og selv legger til venstre fyrse, så Skardag, ja, så fører det. Her måtte mulig å gå og sløve til denne bollen og for og så en ser det godt spill, kjøper 6 ved Lukas slipper i jøkken, høyre med inn og skjøter, og Malmann helter bollen bare lykkes med halva vekk men alt enda vi tog av bollen støkker ut av backlinjene, og det utløser et målspark til Viking. Godt spill, kjøper 6 beint fram, det var et beinleis spill, og Lukas fikk bollen visser, men enda var at han renser i skått, og Malmann refleks, og det var alt å snø. Men alltså jag tror så vi där vet simpelt känner det är faktiskt fullt det. Alltså vi sitter först Viking öle går stöver i fast över och ja 5-6 sekunder att så är det hinner öle går stöver att motsatt men så det är det som vi färdas. Han finns ju gott flow här från början. Annars så är det vi sträcker eller vi markar här är det så illa 28 mot same show kanske. Ja, och tanten som skulle i Eisen över början av plan så här är så till mål i banan distan på vägen till bara kvarter färre. Och här är 1-0 till Viking mot 6-30 och NSO i hela långa skora vi markar mot det bestämda. Och så är annars en distan klockan 4 som börjar fotboll för mellan IF och Sorjalien. Och han senaste distan är så inte klockan 5 att vi nutja gräslöjnen och Dungasand i Sörva i mellan Nolsjö Väster och Haben. Han är ganska lätt att säga att han små tecknar något som giver med malskjuten själva klämmet. Ja, i sport is like. Man räknar bara ut från nu vet jag lagt upp men det var rätt och det kan vara 18 frispark. Ja, det kan vara så. Kom Jester och sånt där under var det Jörgen. Och han ligger en i Schweiz väl för här hänt. Ja, jag var uppe när det där så är det ganska så skjut så förfärligt. Nej. Ja, jag vet att B2 och Lars Olsen är här i Kundadal och det är kanske inte minst för att titta på den här 24 år gamla från Benjaminsen som är vid det. Och han är en sån AVS-maskin. och hever vuxen till framvägs av är ekvivalent tojande spelare från landslinjen och kanske inte så lättare att finna att avlösa. Nej, det är ganska här trubbel. Det är kanske inte då några upplagt att komma in på plats så inte vill akkurat från men emot det ganska likely att det inte så att han sexan hever och kan leva det är så vi låter ganska så det trubbel men jag vet att så nu har vi så mål kan ha dems Carlot vi och en faktor jag som spelar för liksom här rollen så ja och är så. Ja, så på 60 var här är i alla fall är utan Brostein så Rovalder mailer utan om sig själv han släpper in Brostein med bollen och så detta men här var inte frispark. Så det Lukasen långa till Malmar lägger sig ner och för knäckvannar under bollen och han för ut här och tävlar till Hotnas park till 36. Sejan man åter för ner här i Kundadalle och här är 1-0 till Viking mot 36. Og 1-0 til NSOI mot i Bestreime vi markaier i Strennese. Ja, så trubbelister för Roma tycker att jag alltid att Bestreime steg så otroligt väl i kappen. Uppslitare och inte så öjlen är inte likar men inte väl på det. Här kommer Hotnas Patch i Kjaro Valte.
Og bollen kommer ner inn i brosteinen til Vikingon, og Laval færan ut ur brosteinen, hver færan så, Magnus kjøper 6-30, vi hørte noen til Andreas Eriksen, Rovalder færan helt ut i høyre søye, først spalten fram til Ottmar, og Ottmar inn 4, Atle røkker ikke etter under bollen stakke leiser, og så en skåtrein fra Benjamin, bollen framvis inn i brosteinen, fra overføreren ut ur brosteinen, på 6-30 får han fram mot brosteinen en affær, hver færan her, Benjamin færan visser inn i brosteinen, ut i søyene, venstre meien, og så reker han sin på bollen, og regner kommer skåtmålet, så lytter han bollen inn mot Malteinen, og her det Erling Kaltien, som fer han ut fra, og så vil Bruksla 4 at Lukas kommer under en Viking, og Bruksla vil 4 frysparche til Vikingar. Ja, annars, jeg vet ikke om vi fikk nevnt, men George Russell sier at Botchen til Viking, ja. Rymne stabiler og middelafisser. Ja, og om han småskatter at han glin ut til så spårende grønn. Men nu Lava jo tøkker at det. Han jo veldig eisen. Han jo at det kommer på det høyre så gjør han et punktinnlegg til Laval som vil bjerke av tåret til enda. Så det på 6-30 etter, og her var det Lukas, han ble felter, fryspark til på 6-30, helt ut i venstre søye, Nakamiska i sa Witching Salvene under Vesteraskville. Og nei, det ble innkast. Det ble innkast og ikke fryspark. Men det kan kanskje være nekket av samme i heststøvne. Det er Erlend Magnusson som skal kasta. Og han hever Patrick her, renner til med bolten. Og legger han så atter til Erlend. Atter etter til Ottmar. Ottmar er mye i venstre meien. Inn i mikringen til Andreas Eriksen. Og ut i båret, Bjarne Petersen. Framme og høyre vang til Rovald Jakobsen. Venter. Spiller bolten kila godt inn i brosteien til Benjamin Altje, men så var Hans Jørgen og 4, kører bolten ut, her innkastet på 6-30, han har 20 meter fra Hotna Fleisjonen, høyre med igjen, under AP Husnån. Så 20 minutter farner her i 4 halvleitje, her 1-0 til Viking, måte på 6-30, og i Sølskinnon og i Gondadelle. Her kommer innkastet til Bjartna, inn og i brostein lengt, inn i Malteien, og bolten kommer helt til, her var nervi, bolten støkka sin til så leis, vanta, ikke helt vanta lest. Ja, men nok Elias Malvern så var inte hever vanta ju kanske att männen framför några de nämner men det är inte så hoppar de görna och han inte nämner vi alltså att det inte skriver om men för säkerhets skull så vippar han på till 4 spark av 6. Ja, på 6 det har fler hotna spark. Och Robert detektar ju allt. Nu är det ett ur Høyre søye, vel inn 4, og her er Vikingan førster at stuta bolten ut av vant og Ørsnån, bolten enda ikke Hans Palle Samuelsen, han sendte bolten fram til Lava, og her er så eisene. Erlender hadde kommet helt her ut, og sendte han da bolten ut av bolten. Så er innkastet Vikingar til 4, fra Benjaminsen til Hans Jørgen Djurus. Vi er Gerst, og Gerst fremme til Laval. Laval kom på Manamina og bolten og reker til bilen ut i Høgsøyen, spiller seg inn etter, så får Atle bolten, litt rannet fram etter, Ottmar kommer opp på Ridgen og Sølva, 60-årene stand etter bolten, med missan, og så er innkast til Viking, knækker meter inn i Øren på 60-årene i Høgsøyen. Gerst Hansen skal kaste innkast. Der er vi fram mot Blåsteinen, her er Andreas Lava, så kommer Sølvi her for å stå av bolten, reker vi innom, starter Nakamiska som 60 i holdene, legger han etter jordvinstre med til Hans Jakobsen, og Hennes senter på i høyre beinet inn i Brostein, på 60 var noen, tar få han en tur til Brostein, om han har mina. Atle Gregersen sneier han vi høtte noen iver til Hennes, som han lukker vel med nærkere meter etter bolten, sender han så iver på 60 i holdene, på 60 var han få han. Magnus Holm Jakobsen, og så gjerne Andreas, så gjerne Rovalder, høyre meien til Benjamin Adjen, og så Mina høyre meien, Rovalder lengt fram i Brostein, men her er Sentigen og Ovalia, og bolten ender etter til Malmannen, sender han i spil alt for gjeit, Gerst hever han høyre meien, kommer rekende fram etter bolten, spiller så stått inn etter, fra Benjamin sin ferran, og rekker Mina, lytter han fram høyre meien, men her er Ønsken ferren etter bolten, og på 60 vandrer få han, og bolten ender så etter fra her av Mine, for så
Rakstar av bollen, letar han så fra seg ut etter høyre med. En skarvsending fra Andreas, som gjør AB6 om å få fætra bollen, og det enda så vi har få han, men misser han så atter Vikingur av Mine, Hans Jørgen til Lava, til Sølva, reker inn etter bollen, spiller han fra seg til Froa. Froa spiller bollen vel fra seg høyre med, og om man spiller Andreas Lava leisan, men AB6 var for prika bollen etter til malmannen. Her er bollen senter av Mine, og her er det Vikingur der første etter og noen, men får ikke temmer av bollen, på 60 var Reina Sujane, men jeg var eisen trobeleggere vi har fått temmer av bollen, så til det sinter så leis. Men det første lønta i Disney, at det er løyte sin du råd ut, annars halte jeg at Disney vil finner, altså. Ikke så øyne matchans, men nekker han til gode støver, og nekker atmosfærs, og du vet, og mulige visen i kontroll og for eksempel, så at, ja, han lykkes så synes det tværmot når jeg er så skinkloter, man kan si det så. Så er det Lukas som renner på til Jøkken Vestermeien. Han slipper fra Atla i første syfte, at det er backlinjene, setter så bolten inn og legger han så som vi Papa Jage nå helt inn i Maltaien, og her er det så Vikingar og stegger bolten og karer ut av backlinjene, og atter holdt han spark til på 36. Nå er det Venstremeien, og til Rovalder som skal sende et innskrua skott i 4. Eller hva han finner på. Og kanskje mer vel enn 4, og ikke for Ojan, men Vikingarne få av kortene. Var det merkelige passiver til flere spillere her. Og så kommer Magnus Holm Jakobsen gløyende her og takler botten fra Sølva, og botten er ute. Men her er en annen Vikingar som ble litt kjent, og ble hatt fra til noe mer Scholtan og Sucha, han ble litt kjent. Ja, og det er ikke skreiver, og jeg vet ikke akslen, hva det kan være. Ja, det så er ikke ordentlig hva det skjøtter. Nei, men det er så at man har noen spør som kommer inn ur Vinsins of 6, så er nærmest bolten her. Første mennene som er fremme for nærmest stånd på isfelten, så detter han i svøren her, og Angen, altså man skulle tro en kvøyte for å ha sagt et line blader, men Angen søkte jo dette bolten her, til Scholtene, eller det skal ikke komme 4, eller bolten som 4, så detter han inn i hjørnet av nærkere og norsk, ja, til Maria Scholten. 25 minutter farner her i Gondadelle. Støvan er 1-0 til Viking mot B36. Målet skjøt Sølve Vatnamar i 20 minutter. Nå er spørningen hva til Berger Frova Benjaminsen, som har ligget løtt inn i Maltainen. Ikke en spillere til vanlige ser levere litt kjente. Så akkurat der, så er spørningen om han får... Helt rett i armen, så det er sånn også. Det er ferdig for det første tom vi innom. Ja, nei, til dette her jeg sier at det er rævlig Scholtan, han gremer seg. Han bøyde det øyse om det er okkur smavis, men nu får det suttja, vanan til han byrker at det halda fram. Men til ikke beinene, til ganske mer økslen et langt hva det er som... Jeg så ikke henne, nå vet jeg ikke. Så er det blir atter, for det første fra vi utenfor, men det kunne ganske være lukt til han og hun kom inn at denne løt. Nå får det suttja. Erling Jakobsen og Botten, sender han Vistre Meien. Og her er det Hans Paule Samuelsen som færer han dreker inn etter, sender han så frem at det går, her er Hans Jakobsen kom fram i, og sender han så inn i Brosstein på 6. Og så ble brottspark til Viking, og til han er sender verdig spil på 6. En nok så vandaleser støve, takker av bein i omtann Laval. Ja, og pura vandaleser som synes noen i halvdel der. Bjartne, ja. Eller var det Andreas? Bjartne Pettersen, ja. Han er faktisk av vei ut ur 6 meter, og så stinker Bjartne beinet fram, og han detter om beinet om dem, og brottspark, det er vel ikke at det var stå i behørs. Nei, og det er Laval Kjolver som skal skjøte. Fyrverande på 36-varen, som 8 som står av lot i Marstarheten og var i 11. Som nu skal taka brottspark for Viking. Og han at han er så frekt. Han skår etter 2-0. Jeg sa litt jeg ser det han kjølver rett. Han ikke skått. Og han chippar han bara mycket som fer spekler i underposten och lytter han en blade på. Men han brast under tvärsstancherna och stack så på nätet.
Så Ørsted det var ett öjligt fräckt och flott skott som ett nästan till fullnar och det gav så han i sitt andra från Benjamin sen när fått åter och släppte lavera klarar att spela. Men alltså här blev 2-0 till Wojciech och måste jag bäge målen i center så där sporter ju nästan onkel. Ja, tog gång över där. Alltså först det där åt det jag var på väg mitt för mötet vad när själva för plötsligt och så och här att den nära ut och så med och Bayern så fyra och jag hade inte varit så tydlig men det är bara fem man som är kommande och så rör faktiskt det här. Då innan på att det var men Laval James och Bayern och utan andakar känner jag mot till det här och men jag har så vet på 60 nu där kom check. Ja, att han för 2-0 men alltså Tyra var väl lugga väl vi ju det som Wojciech men man är färdig in och så är det nu en ranch av Wojciech att föra modell upp och ja, jag tycker att det är inkast på det man har en Tore han får nog så avantaliga om utsparket chansar nu och så ser man alltså sen bollen framåt och bollen och uthävat någon här är inkast till Wojciech högre med igen när meter från midlinjen. Gerste Grinkastan till från Benjamin sen. Reker vi bollen i högre med lägger han för fötterna av Salvan som är helt ut i barnen. Vojare till Lava gott spel av Wojciech att backlinjen av Bella 4. Men här Ranchen som är nå över att komma upp att skalla han bollen ändrar hin och barnen. Hans Jakobsen över han så är han spelar samman sen. Snödrar en öle fräck och så skjuter han. Ja, ser man kommer snart fantastiskt men här kommer det väl 3-0. Så kommer från Benjamin sen och han kommer bollrande under en spelare och ja, lägger extra att han skär kunna. Det ska lucka helt så. Ja. Men alltså han spelar ju ska man se lötne framan någonting. Här bort med vänster. Ja, så för Tore gott kort för Bruga sen. Och han är ju säkert sagt vi han det samma skulle säga. Han har varit solklart gott kort för sig och andra var gott kort i anden. Men han spelar lite namn. Ja. Tunnel. Skott 20 meter ut och på tryggkanten. Ja, samma kommer att trycka. Helt fantastiskt och mycket knallar han placerar den sin nästa så är 5% kraft och precision så finns det då normala men alltså det otroligt gott med övriga och vinst för 6 så att på 6 är man hoppfull vill se att det var ju kunde ju lättliga flax åt tror jag. Ja, här är färden halver timme nu i förra halvleken och ja, det är udelige. Färjamästaren Wojciech som är i 8 2-0 här i Gondadal mot på 36 målen i själv center så läs inte något som inte spekla en dominans av något som helst läge en stor personlig fejler utlöst av fyra målen och på lite brosparka sagt man det här hela lyckas väl som allt annat och som sagt ett flott mål till 3-0 kunde akkurat samma vi kommer för Lötsjön men så är det åter en spelare som ligger av vattnan så ligger och närmast där och i halva för stäckballar alltså är det så för han ska man säga hälen som på 6 där i andra ja. Det var inte något i själva spelen och det ser ut som själva run attack och om benen i på 6 som för från Vino men alltså det räcker hälen på 6 läkar i andra ja. Ja, han hade som helter det syndrom anlite munnen ett lag kvarter och men det var kanske av en tillvildarlig stöva. Ja, akkurat. Det var du själv ligger ju ner och in vi är på igen så ser det som om att själv rönnar attack om benen i på armen och ja, färs och släkten vi hade men era folk match och spelar så på att teacher och bollen ner på 6 vid halvan och Andreas till Ottmar Feromina och Bottnon spelar så vänstermain till Erland Innetter Magnus och Ibrom till Bjartna Färs och spelar bollen väl för oss här till Benjamin framåt till Bjartna gott spel på 6:30 Reina från höger sida och väl ut från att Benjamin inne Brostein skjuter och så skorar B36 och här var inte rengstöva sig där att ser väl jukt och spalt och alla på det var Chester Boas som lejan senaste metern och nätet till 2-1 och här vi man spänning det stället. Ja, nu har vi fram att Wojciech kastar sidan också tungt på som det står ner och Morlika lägger sig åtta
3-0 och så där spelar sexan till Rula väl och Pepper Tree och Benjamin Timmer och Öla går spårstøve grön som spårlagsna men Pepper vill säkert räkna inte så väl som man kan fixa men innan för målet ständer så just det här i strid bara bort i målet så att nu har spänning gott. Ja, 32 minuter farner och vi är också förkälda här i fyra läge. Det är ända ting och 3 mål är kommen och det är inte för näck för det tror jag inte väl uppåt det och jag vant att detta var det är inte sista målet så vi 100%. Vi har kan Berlin har så eller så spelar eller jag ser ju bara mot den ganska fullt till takt och jag ser så spelar man det så på att ganska lägga upp väck så att det så underhåll är ju så där när det är så lätt och Eisen där universiteten är där och har så mycket med där och då och vad ska det komma och kanske vi får stöd i kanske det tror jag det är så diskussionspunkten man här att det är vad stöd som man kan alla på lära man det och köpa helt så ta sig ut från. Ja, här var det bara att jag inte kan Chester och Salve men det spalt i Eisen väl av. Frisparker till Wojciech och Chikost och och det är ganska mer bara vad ska man säga entusiasmen och viljan och så är det ut där man har häppen och fick färra botten där och på Wojciech kom fram och ganska lägen ut att ta målet så längt ut spark och man motor Brostein och Wojciech och så det precis var ner Magnus lägger han vänster med igen och Erlander för helt ut i söjna efter någon lägger han så att gör fram till Lucas här flyger ut honom man och kommer honom till hjälp så 16 här han spelar kött söjna med ett smått spel här vänster med igen men så kommer Wojciech upp först från till Sölva 16 har han efter och han prickar bollen fram i Brostein och Wojciech men så får där det var som första Alba Guerre och inte ner målen kommer fram och färbollen Elias Rasmussen. Ja, det var 1-0 vid Markøy och det kanske framvis samma stöva. Ja. Johannes här blev så det finns 2 mål så jag antar, men senast dit visste ta var 1 mål i Strennese och det var NSO som var 8 och han distrin fylldes vi häson alltså på distrin som börjar på kan tro ju det. Han börjar på 4 och han börjar på 5 och han var i Joshua han vann kvar i Nordskala. Och det är mycket så att klackskingar under att de står och vara Oddali efter hette här omfärre. Här är inkast till Wojciech vänstre med en AB6 vid halvorna och det var teacher framåt i söjlinjen i Hanus lägger inkastet. Ja, det får rätt att säga att långt framme. Och han får efter bollen här inne i under på 6 hos någon och 4 vägar ett längt inkast när hotna flaggsnon 35 minuter farner här i Desnon. Här är 2-1 till Wojciech mot på 6-3. Inkastet kommer in i Brostein på 6-3. Andreas Eriksson hötte under bollen. Wojciech kan få en efter åt Brostein men är färdig med missan ut av vattnet så 6-3 för inkast och så alltid att Benjamin ramnar för meter och längt och blev kallad av efter. Inkast är så teacher rötten sten nu och Wojciech kan få färra botten men missan efter. Rovalder Ferran sänder han så i vrom men Snimauren som skulle få han glöjer Wojciech kan komma mittlen så var det tackstäckare Ottmar lägger sig ner tacklar bollen för honom och sätter strax Ferran spelar framåt i vattnet spelar så bollen från sig till Bjartna högre med en åter till Ottmar och Ottmar efter gör fram Amina till Magnus ska så spela fram till Lucas med här i reisen Erling Jakobsen och Aurek var uppspelade center med besektorn när får bollen åter. Reina så framvisar bitch upp Eria Mina vino nu. Go long sending diagonalt från Roalte ligger perfekt. Och så är det Erlander vänster med in efter till Lucas. Lucas spelar stått till Magnus. Och Magnus startar när Kamiska så Wojciech halvene spelar bollen från sig till Andreas Eriksen till Bjartna och så längt åter till Tor i Malmö som är kommit ut ur Brosteinen. Och han sänder så botten för fötterna av Ottmare. Vi är på vägen till Lucas som är kommande om man har mina här vänster med så lite den bollen fram efter men här Reiners och Patrik är denna bollen upp men det är ett nästitcho och det är Atle som får honom att släppa ett bollen och han fäller ut här och det blir målspark till Wojciech.
Ja, målspark till Wojciech. Elias Rasmussen tar det. Fram av mina. Botten får ut nu. Där är 28 och inkast till Wojciech och det ska Gert Hansen täcka. Han är 20 meter kanske. In i upp 60-tallen till Hans Paula. 16-åringen kommer i mitten, men missar bollen. Wojciech kan varva alloppe. En lång sändning från Hansen diagonalt fram till Lava. Det är inte akkurat någon nej och han fick inte tämma alla bollen och så här är målspark till P6-30. Det är Kotorer fram av mina. Här är Benjamin Fisteronon. Lunchen har vi hört någon till Bjartnar. Rönnar sätta fer och han fram efter högre med in. Men här är Hans Jörgen vid någon. Ska tackla, men han tacklar skarpt till han fettler mannen och tar över fryspark till P36. Helt uppe i högre söje. Och Bjartnar fick sig inte rillt alltid och i sitt tacklingsne och blev lite chante. God räddning av Bjartnar. Så Bjartnar han är ungre än Aisho P6. Han är upprunalig som inte är mivärdig, men Stövan köp 6 sälja kanske backen och sånt ja. En och tal. Och Nestra är väl slange veck nu va? Ja, och Jonas miste där Ryssland så nu var knappt slange höger backer ja. Ja, vi ser farman så av att han var ju och så Bjartnar typ 6 så att det från så helt skväras när så när vi fyra här. Var han så jag tror Hans Jörgensen tacklar och så jag vet inte om han får sträckset det vet jag inte men ja alla helst ju att han ligger ju inne i 6 meter och Bjartnar ligger inne i under habelskogen där var det så där och han ligger så jag inne i 6 meter så cirka närmast långa så att jag vet inte om han finns så en snutt och jag stacken så eller alla här så ja han måste kanske åtäcka sig för att renna vi har såna unga mannen som är några för och han var och signar i tacklingen han fick inte bollen men han fick mannen. Här är det kött 14-8 farner och i förra halvleken och Wojciech är i 8-2 1 mot P6-30. Första målet kommer 20 minuter, Salve Vatnamar till 1-0 till Wojciech och så blev 2-0 i 20 minuter. Det var brottspark som Laval sätter i netten. Men stått efter den 5 minuter skjutne och i 2 minuter mycket i P6-30 månen vi målet som gestor Dam Shade. Han ser inte ut att spela lägga mot sig. Han går bara en och beine så det är för inte att jag har inte en träbanjo. ja. Men han är en gammal kruxmäver och han är säkert för pjässar och skärman ofta till att hörna till och han Iva i lunch man skulle spela ju är på en kanske jag var sagt sött och hjärta eller hött i ett annat och men det ser ut så man har ju upp och så där. ja, fryspark kommer där och här är Atle Gregersen vi attar stank och han täcker inte aura 4 och trygga sig bara vi att skalla bollen ut av backen så är hotna spark till på 6-30 under gamla svimje hillen med Donald i det bra aldrig för en skjota jag det gör in ur Brostein till Chest efter till och Roald väl in 4 men här är Lava uppe vi pannarna på en av bollen ut ur Brostein ut i vänstra sjöen här är Laval center så bollen mina 60 var här va Erlander Magnusson Jakobsen och Salve kommer i mitten bollen ska sändas från Magnus fram till bollen släpper ut linkast det 60 var här bollen Eknar Halver Andreas Eriksson i vrån till Erland Magnusson. Säg någon klämmer så i modell stämmer. Ja. Chattklämmet va? Det är väl min bästa på. Skulle bara ta det på tiden. Salve för att stäva bollen fotlar för Laval reisen här. Prickar bollen från sig. Nej, han fick Salve. Han snöjde där att räcker och Blovia snöjde där men nu ordnar kan inte få att ta någon man och nej, han kommer är hon klappar så där har fram i spalten men nu är så näck men nu på sektorn så väl man är att och Araka Brostein nu vart i chatta vi där. Snötter och han så att det kommer gott alla per och här är det och igång framvis och kan vi få alla på där men nu har alltid alla som det här säger jag.
Lukas som finner fætra bollen høyre med inn. Sender han fra seg til Benjamin. Snærer seg av. 6-3 Lukas som har vært fram, men nu det jo hinner etter sånn ekver på Eknar i halven. Ottmar Fere. Amine og bollen. Framme til Lukas. Lukas igjen så har noen lomma her Amine. Og der ofte han drever Lukas som måtleggere til så en grøy kjøtt han færre bollen. 16 regner framvis. Bollen blir sendt fram til Patrick her høyre med igjen. Og Erlinger Tjonen, Patrick hever framvis bollen. Litt han så inne Brostein. Bollen ender for foten av Rovalde. Og så skjøter han! Og etter en god skåtrein på en god bjerging fra Eliasen. Der vi. Ja, men Rovalde er øyelig ut den eka sen 25 som jeg tror utsikringen av veien men han får skåte og Elias har klart han ut til hoppaspark og jeg har Jørgen han får vinnater men bare for å vente så det er så Ja, Gurhesen. Det er Gunnar Vattna. Han kjemper Nei, jeg vet ikke hva som er på igjen håndlag og så tror jeg kunne pjøse på han og så fikk han en løte trett men nei Vi 2 minutter etter til håndlag og 2-1 til Bujink Hans Jørgen fer ut og Gunnar Vattna var inne Så kommer Hotna sparkatter fra Rovalde og Anchen Ferran tar råkar seg sentrerer vi atterstånd men tar lukket som mister Janvaina og Anchen slapp og fra etter bolten så manspark til Witchink og 1 minutter etter av andre lekt og i fyrra leggen Sølve framme til Gerst Firomina vinnon Sender han fram til Lava og i kapprenning ved Erlend han fer bolten vissar helt man av backlinna og er sin her på 60 han gjør skjøtt arbeid litt der han vinner seg etter under lina honom og legger seg ned i en takling og i heppen og i taklingen så er bolten støkker til Malspark Annars er det Clement som er skjønnast Ja, 2 mål til NSO i 2 til Clement Ja og NSO i vel av vi at stabilisera sig som ett av absolut topplinjen. Vi kan sända bollen fram till Gerst och har Ravancha. Väl in 4. Håller han ut. Så utspark från honom. Iver hinner halvorna. Och Patrick Ferran och Lukas Ryby. Han släpper fram vid det första in i Brostein och så blir han tacklaver. Och så kommer Benjamin centrar ner om till Lukas. Sticker bollen ner in i Brostein. Skjuter han in det 2-2. Lukas Islovic. Anche där som han tar det kommer dessa stönar. Och så är skjuts från Lukas. Han har akkurat här väntista. Magiska ser snäringarna och är stövna så gör det att han loppar ut. Ja, men jag tycker som säger han är så du vill så och det ska man öra gå stöver vi Patrick här men här är ju ordentligt bra så inte så bra till att hålla på där på där och det tror det är så inte Lukas här och han träcker det in i banan och det så där var så mycket närmare så han ska också för så det var bara någon och vi syns det löper ja så ja Schianen vi tar från John Trall här i förra läget. Ja, super. Ja, och jag fick inte vi kvartal att jag träter tog något i färden. Nej, det är så där kunde gått lite. Jag vill. Ja. Och så att ofta när väljer där en minut men är det näker stretch. Ja, näker stretch. Det har gått för att ha lagt 2. Ganska trutjar minuter, jag vet inte. Till dig. 60 över Reiner efter. Chester. Rovalder. Mittenbein och en motläggare. Nej, vad ska han få han? Gunnar Vattna var. Räcker ut i högra söjen. Lång centrum. Och tar det ut till Grann. 2 ut till Ottmar Ferre. Erlander. Ja, det är säkert helt okej. Det är läckert med alla i finns det central. Det handlar inte alltså. Ja, en fråga om lunch och ta passar det blir färdig. Ja. Jörgen, Erla Sölvi Ice. Ja. Och så la Atle. Det sa inte vad hände här.
Nei, det var veldig nekker. Jeg vil ikke kjøpe det en herlig dyster, men det er en kontanter dyster. Ja, det vet jeg. Men annars, jeg vet ikke om Roald, Atle kommer lykkes som en midtlen her og sparker bort. Jeg vet ikke om Roald fører bein i jøkken så at Atle ferdig kjenner på det. Jeg vet ikke. Allerhelst. Eller jeg har fått det, jeg har fått det play. Nej, alltså det stämmer fint, ja. Men jag finns inte att ta lossna ju på en väg inte ta första målet ju, ja. Så vad så kväll man nu allt alla framåt långt så må man ha en annan just över till testövarna så att det ganska mer det är resten väl det som ligger ute i att ta mistag mer att göra alltså som jag måla alltså vi ska alla hade just akkurat det skulle ju så mistag nu där så står vi manglar komma kanske sen att säga men det ska alla mistag i för jag få gånga och hästarna vart så där fick vi så där och det faktiskt var fint så då kunde jag ta vidare kanske och köpa en chili mal det som är så oöppet för jag kan att där så går jag mal över där kanske ja det är väl en okej mint av det. Ja, det är 2-2 alltså det heter aldrig vara hvis ikke Paul var Ludsen treppnar vi så en fraluga Amos Aurich och så en Serago skotten då var han några centimeter häppnar så var det 3-0 och så hade vi säkert haft en helt annan list men till så och detta var kanske inte värre jag tänker en 2-2 stöve och tar röna fram vid 6 vänner och Patrick rönns över skottet som Elias Färd. Janus Jakobsen hever han av Vestra Bakken fra Bujinje. Eiler Rasmussen hikker etter Orenon. 16 vinner botten av Bujingon. Ferge får alle plan. Rovalder. Lukas. Starter med Skreis og Bujingsolvene. Lyfter botten fram i Brostein. Janus her. Botten kommer 9 for fötterna av 16 varon. Patrick lanka til! Han räcker en villlikare. Jag dumt skott. Det räcker han bara med kroppen. Han eller han går så är bollen som är rakt mål här och då knall har skott och då så på men det är men han fyr här så vet jag. Ja, akkurat. Det var knall här så han var att väcka nästa fyra och klockar rätt till skottet. Öle power. Nej, jag ser att vi tar inte så sista mål just nu. Nej. Och Bailey inte till det är spamöver det profeter men vi spelar vi någorlunda i sådana läge som det vill för läge så kommer fler mål till. Och det här som ligger ute det är Bailey här var ganska bruk för teamstil va. Det står ju för Wilson ganska så och så ser det face mot har ju löper kan tänka att men skapa 60 år skall i 8 eller 5 akkurat för natt alltså så är det väl teamstil men här att det är dock 600 färre mer nökt till han like var ju absolut vi fight mot det där så gärna att kunde bli för 3 här i sin fall det jag kan ha så hållt kan där så att 600 glad han måste och vi kan ta i det väl att ut sin där här en fein och måste ju och rycka tycka att det kommer några du inte det som sagt börjar det fullt den där så men det är som bara det är lite som dras och fram och det är ju allt annat för det så att här är det som och att inte om att det har bläggarna framåt läsa väck som var tatt vi att bliva true. Ja, vi ska helt stått repetera. Viking Glacier åt 20 minuter på målet som Salve Vatnamar skjøt och ökte till 2-0 i 20 minuter vi Brosparche som Adesina Laval skorade. Och i 2-3 minuter Mikael Chester på som dam och målen vi målnunch till 2-1. Och i sista minuter och i Vandiar Liketoy, Jaunai Lukas Sislevic til 2-2 i 36. Vi gleder oss til setten halvlek og setter for først nye natter i utvarpet, og vi leder ganske bra myntene stand av strøm.
i Gundadalen. Så det sättne halvleker eller så man bra kosta 500 sättne halvlek. Jag visste här finalist någon mellan 6:30 Viking. Och går sommar här i Gundadalen 2-2 stövan efter en underhållande första halvlek. Det 36 ja, det 36 var en taktisk sen till crush där en alert som var han efter att det var där kommer Solas 4 att här var fan att rompa 1-2-0 och var de rätt i affären från 3-0 Iceland. Men fått så kortarna och stått för like-look, det stått för halvleks Bruks. Janne Lucas vi går om målen 2-2 och vi bara se att det har spännande bitar och det som ger hända distan med andra gången Jans till att det flyer tänk men till med annat att det till två lag som bäge viska inte till att vinna. Ja, och det är nästan att det kräver till bäge ja. Och ligger väl så på 6 så ligger det väl det är en annan time att han spelar. Det är det och men det kostar det man vill och hur kan så större man ganska välja med alla sorter det skulle konta det men så det är ju att han har spelat högstil och det var höjre haft en rulla så jag press högt av plan eller framåt då så att det ger ganska det samma att bli för en distributionslösning att mal kommer i distribution så det är alltid en garant för att resten blir gott men jag tycker att det lastar upp charge nu måste brötas alltså som jag vill om så ja det har det men nej det är för och till Lucas som har bollen spelar han från sig till Roald att till Lucas är det gott spel jobb 6-12 med här kommer från en Wichinker och stäcker Lucas center oräckliga och det blir frispark på 6-12 meter in i Wichings halvan. Något som borde bli en gravid där och det är lite action och stäcker över fram. Roald är lite botten fram i Brostein Wichingon för över den här. Erlander han är där inne i Brostein mot från Wichingon. Så Lucas Belachen snöjtar en spelare från andra backlinjen. Över botten chassar framvis. Fire Wichingar i över han spelar så botten ut i borren till Benjamin in i Brostein att till Roald ut ur Brostein att till Lucas in till Brostein. Stått med spelarna här på 16 man är redan på botten att gänga sönder mitten och ändå ner att botten kommer helt fram i måltagen och här ständer som man över Elias Rasmussen och för botten är långt utspark för honom men nästan äckliga en efter utspark till Lava och han tar bollen ner helt ut vid sjölinjerna så framåt upp 60-talet och han räcker helt om han har backlinjen men för inte det bort det ord som han är i Atlant 16 runner bitcha upp att nu och ett när halva Magnus Holm Jakobsen är på bollen sänder han så fram efter och häver Patrik i honom men Erling Jakobsen var första bollen så det Wichingan som rannar bitcha upp på ett när halva Hans Paule till Laval för bollen vissar i vromillinjerna så stöcker bollen på loft och Laval för han efter tar ner rätt sänder han högre mejen till Salva så Lava skrivsändning för honom bollen ändrar mine men Estne skriver sändningar från 60 lagarna så läser jag att det är inte få några mot alla på län och ändå ner att det blir inkast till Wiching högre mejen och Kerstan sen för att kasta. Nu klockan 4 han börjar så den tredje distren i dag och han är i Foglafjärden mellan UIF och Sorelien. Annars är Eisne sättning hålla. Och så är det på 60 var om att få fätra botten sen till Viltar just över här. Patrik men Malmö var knappare ut så Wichingon. Så där Roalder ska sända bollen diagonalt över till Benjamin. Nej, Gilchest var där. Och men till är på 60 var som han fick fätra botten nu. Magnus räcker vid botten. Lägger han sig ut i vänstersöjen till Ireland efter till Lucas. Som eisen är några vänstermejen och Wichingsalvene sände så botten i vrom till Roald som startar av bilen nu högre mejen sen har spelat Bjaltna här till Lysuinen så har botten blir ute och det är på 6 000 som är viktigast
Det NSOI och som 8 i Markøyer. Här var 2-0 i Hollandsson. Och så åter en skatterspelare i Vötland. Spel hjälpte fram för det först. 60 var han kom in och bröstade till Vikingon. Och Patrik centrar väl en 4 Malmaren Hebran. Och är det han som ligger där? Sölve. Ja, 16 sparkar väck och Sölve kommer fram om han och 16 svinkar benen och så lägger han Sölve och budgen och så. Det är inte några frisparkar några så bara att de tänker som händer. Ja. Men annars alltid protection är blir månader bättre så finns det bara sen alla chans. Det är fotboll i köttsuna med plan och kommer jag vill gå stå nu är bak till att Patrik Drack kommer vinst och pröva att lägga knalla platt inlägg till Benjamin det som är inne i men Elias läser så och 5 minuter kvar när det sett med Hallager och här är framvis 2-2 i kontratallen mellan B6 och Wiching. 2-0 till NSOI i Markøyer, ja. Det står det var Hallager så nästan. Clement Olsen, Bergman, ja. Och nu klart 4 börjar där så i Fogla 4 och IF och typ fortsätta där. Så så där. Ja. Men är det väl en att så lagt just det så wow väl, ja. Så det är liknande bilder med det kan ju och få den här och det sport där. Nej, det är fantastiskt. Ja, det är 60 man. Så det är väl att det står och jag tycker det är så det har changed så är det ju Leo som är överänta och hela nattras förfrågan reducerar så. Men det vi vinner bollflingarna ändå så är det ju så det vi ja. Det kommer nog mer ända starkare men och om man tar man så är det att den sista distrikten där klockan 5 börjar distrikten i Sarvai mellan Norge Väster och Habbe. Och så var det i jar att distribuera Torsvatlen mellan Skala och Kval och han ända i 2 aktiv Kval. Här är inkast till Wiching. Några meter in i AP6 till Holmen i högre igen. Gerst kastar in till från Benjaminsen. Lägger han sig ut i syna här till Sölva. Gerst fram till Lava. Snäger han vid hötten ut i höger sjö och så in 4. Men inte någon efter. Och där blir det malspark till B36. Otmar Ferre höver han. Atter till Taur i Malmön. Och han hever ilt vi att ta stöd till hur han ska avgreja hans stövna, men han sätter så bollen fram av mina och här är Nekron Boye av Rättsnån, det var Wikingarna som får sparsk under bollen och han ändrar fram i högra borre och här är det från Benjaminsen som Reiner att släppa att backlinjen av bollen och har varit fälter och det är visst nog fri sparsk också till Wikingar helt där uppe i högra hotna under har vi husen. Hans Jakobsen för skottan så tar vi nog ett inskruva skott in mot Malmö. Det är Malmö inne under backen som är aktuellt där. Här kommer det. Lite fram 4 och bollen för fram vid Ötland. Ja. För kom undra ner först. Laval. Ja, alltså det kommer in och Laval stämde vid att han stod och gott att det spukt men så ut som Lucas Manto var det och man så var det så kom så. Du känner på stoppar. Nej, just det, ja. Ja. Han jag syns ju han är ju över går så det gott att det spukt men bollen hoppar bort på han och han kör omtran eller förlängt in omter ska vi säga som bollen och så för upp att det för Lucas som bara hoppar ut tvärs med dropp och sätta ner bollen så har det gått en skott. Det var faktiskt en rätt stor chans men känns ganska öjligt knappt i alla fall. Och det kan så undra folk att chans skulle knappt in när alla var som ledas ner 6 meter. Så mamma väl räknar vi att man kan få en möjlighet. Han ska man inte läsa in där. Men det är så annars men stor möjlighet att vi allt. Ja, och tar en åter. Salva Vatnamar här vänster med räcker in efter en goalsending fram till Lava och så ser det goalsending till Laval. Han bänt på brösten och vidare kommer Vatnamar skjuter bollen. Nej, bänt så syna. Gott allop. Super allop. Väl spalt alla ner i och så är det Laval som sen kunde man skåla när man väl kan ska spela Gunnar som är sen du högre och rymliga goar stöver men han räcker sig smal ja så skulle gå så finns ju tar på arbete här alltså här var så efter en goa början på 60 så är det Wikingarna resa stå och här var vars 10 här och har haft 2 goar möjligheter här i senaste. Men 2-2 är Stöman och 90 minuter är det för när det sätter hålla igen.
Og Magnus Holm Jakobsen kjøp 60, du hever han, kan miska i så Eknar i halven, sender han ut i vinstra bord til Erlend Magnusson, så missa på 60 under bolten, får han atter, Ottmar hever han, Eknar i halven, snæra står av, og legger han atter til Tore i mål. Så det Andreas Eriksen og Rovalder Jakobsen. Jakob Pedersen. Han til Patrick Jakobsen. Han råd å sette fjerdra, Erling at han någon, tar gjør dette, og linjeverden vantrar, og vi hadde en død med et land her til 36. Fryspark på 36, lengt fram og i høyre, så igjen. Og Rovalder for fram og kjøta. Sparkar vill teacha högt. Framaleja, högt med under västra skölde. Allt gjorde vi sjölinjerna. Rovalder Jakobsen. Väl en 4. Och här man är vi, men kvart nu är atter onkel som fick en snott där. Och till en skjuter. Det är så inte, men här lät den ekver fram att få hatt under bollen och akra kvadrant och kvärda vär som det finns en snott där och på så allvarligt till allt här vidare lunch. Men nej. Men så det mer Frysberg kommer in till utaskrua och tar vi sikte mot den närmaste områden här och här söker att spelare Malmö som ut och så är den trunch här och tar då lite för det men då Bjarne som han har fått en natt så han tar för det igen. Men han la öja väl och till alltså till det är helt små marginaler som gör att man lägger den som sen får utan ett line en blåan är för det den. La öja väl knallhart en 4. Och la öja väl men ända så vi att jag får att linka så vad med. Och så nu lägger man där så han var ju ja men det är väl han tycker fast där. Ja. Så det är helt säkert res på. Ja. Måste man säga att kvartalinon häver och så tar att ska man säga spela på in att det är väl har brukt för string alltså det är inte tas med och det så blir man näck var av spelaren lia. Och det blir det är dueller och det där precis. Ett minuter för när det sätter halvlek. Och Jamal kommer att rätt 2-2 framvis. Mal mövelikar utla när vi i Bavnendon. Ja, så ser det ut som att Laval är. Så det är faktiskt stor man heter som kom och så French spelar jag ju chatta nästan någon gång så kommer att man för det kanske inte 100% chans det är så mycket svårt men ska väl räcka mål i alla fall på arbete. Så står det som 6 som går att att vi hade Andreas Eriksson som främst av 6 att han fär 70 år. Men Elias från att ha så då får det stå. Ja. Ja, och här blir det uppspark. Och vi kör på Washington och går en fair play anta så sänder han bollen i vrom till B630. Så tar på ju bollen ut för att få avgräta så stövna. Ottmar Ferry över så bollen och Eknar i halvvägs på 630. Lägger han skaka atträtt till Malmannen och så till högre till Andreas Eriksen. Bjarne är inte främre. Högre med för bollen från honom. Så att Ottmar. Ottmar till Erlend Mistremain. Att Ottmar. Skickar han till nästa hand för Magnus. Det är så bollen Lukas med här Erling. Erling kommer under Lukas och vinner Lottovelna. 16 på en atter. Chester ska spela en undervinst så igen men jag lockades inte med att få bollen atter. Rovalder Jakobsen go sending diagonalt fram i hotten. Här är Reisnik Gerst. Stänger sig upp, hatt under bollen. Och så bollen ute och det blir inkast till Wojciech. Gerst tycker inkasten och Amina. Ottmar Haxter tar skalla Amina om Vettle. Och Rovalder färs upp bollen helt till Malmannen. Tor. Och så är det Ottmar. Magnus. Efter Ottmar. Han är tvär Wojciech kommer också långt fram av Vettle. Men på 6-3 var det
Väl man är här och ägnar i halvväg och får spatt bollen svinna mittlen så ränner det sedan fyra fram till bollen här höger med igen. Andreas Eriksen finner Patrick lägger bort för fötterna Lukas. Och Lukas langar så bollen helt fram av vänstra bord. Och här är det Benjamin Heinsen för att backlinjen. Och så ändå då vi att skott till ett lag. Oliver Inchinchonon kommer lite och när främre stånk och vinner inte fram i och tar vi ut i målspark. Så kött ett kvarter färdig här i sättna halvleken. Och Slövan är en som över 2-2. Oliver tog med efter av Disney. Och här är det gott lä och Moskvaron och gott över. Vi vet inte om det kan alla få för igen. Nej, det var 0-0 sist. Och 2-0 i Marka. Framvis 2-0 ännu så i Marka är mot Ebestreme. Inkast på 6-30 fram av vänstra bank. Patrik är där. Och Gerster reis ner. Han stäcker. Snärrar sig då. Hever framvis bollen. Björ av. Center han så väl i 4. Förfärran. 6-30 får inte Argan skåta bollen in i Malmö. Och visst är ju den för Hans Paul tycker då i varje match så läs att det ändrar vi genom målspark. Det är out så läs att 60 var när fram. Elias klarar i spannen. 60 var den första ronan. Botten gånger hade hade. Så är det. Wojciech som kommer till mitten. Botten blir att lagt att till normalmannen. Det är inkast till Wojciech Wiströmejen. Hans Paolo Samuelsson ska kasta in. Det har gått för att det nu Mr. Louis det som drar flöjden. Det har gjort. Efter första 5 minuter var det alla typ 6 back. Nästa 5 Wojciech back. Och så hade det då när jag löste det blev mer mycket 16 meter ganska. Men det är dock han lagt den lägger sig att det utan det kanske bruk för fasen då. Ja. Och så är bollen på 6 i halvan. Wojciech kan ha Hans Paolo Samuelsson. In the mikroinchen till från Benjamin Sen. Hans Paolo efter. Hans Paolo sänder så bollen fram efter mot Brosteinen över Lavamauren som var valur men Otmar var vägen och snart jag vi hade någon återförande av Malmannen. Han har så sent han spelat efter på 60 run här vann. Och bollen blir spelad fram till Roald ska flyga vidare till nästa man. Och nej, nu blir frispark. Ja, jag huxar jag hade väl en lunch man får flytta någon där. Ja, frispark på 60 väl. Så ska Wojciech skifta folk efter. Under utskiftning till Wojciech kom. Jag tar det Gorgovic. Nuch till alla kommer upp här till Filip Georgievic. Han kommer så in och utför Hans Paolo Samuelsson. Ja. Och det kanske spelar i Myra Beinleis kanske. Det kanske det som backen med Wojciech. Det kan ta en bruk ja. Jag skulle ha det åt väl det största tackla det. Bästa detaljen som Miska mål att jag det en tunnel och plocka en upp på tryckat någonstans. Rovalder sänder bollen fram i Brostein Chan. Wojciech kan få fätra bollen på 16 vinner efter Magnus Everan spelar stått till Roald startar kan miska så Wojciech håller den centran höger med här runt så så var vi. Janus Fistronon ska så centran fram till Laval Otmar över mitten Otmar först bollen till Bjartna Otmar efter höger med in efter till Lukas spelar stått till Just Bjartna här höger med bollen vill ut så ja. Alltså inkast till Wojciech. 3 minuter farner. 2-2 i Hundadalen. Mittlen på 6-3 och Wojciech. Atle Gregersen. Robert Benjaminsen. Så lytter han bollen framåt till Andreas Lava att renna efter. Men här är Erlend Magnusson. Och han tycker stäva tämmer alla stövna. Först patt bollen från sig. Till Magnus. Lytter han i hinna halvorna. Atle färra bollen till han i där. Spelar för oss här till Gerst innetter till Froa och han var så center i kott men domaren hade inte frispark så på 16 här måliga. Jag sände Lukas Astea. Lukas är kapten vid Hannes. Han får akkurat stoppa den. Ja, vann Dörsson och man innan. 16 var nu på åter och som lever han. Och man fick strax upp bollen fotla färra och en goalsending från honom fram till Benjamin Heinsen av vänstra bunchen in i Brostein och här är det kvar. Han får stanna på bollen. Det är Patrick.
annars en chans kan skada kunde vara nervi. Så där Vikingarna Andreas, men han släpper inte framåt till botten och botten blir tacklad över till inkast till Viking. 3-0 vi markar ju inte. Ich glömde det för. Nej, hur är det så? Ja. Vart hos Värmar? Åtne Fredriksberg. Ja, men alla Rossmarka, så att det här är för kul att här med det så jag tror så. Och då lika och Vikingarna nu här är ju nöjda sin rätt ut emot kvarta konjunktur så att det ska bli nu va. Det är ju jag lägger om chatta men det är kanske inte för lite ju det ska vi säga. Att nu säger jag för jag vet men hur så blir det så missar där när sen var det till till framför igen. 6 vi tror alla på Patrik Nøyter Atla och Atle snackar honom och på en mata som domaren helt ska taxeras till kortet. Nej bromsa eller? Ja, men han är bak undan 4-6 musik det visste så ja. Så det var korning om 20 med långrinde som var brottsbart men så är att det kan väl inte han kantar den som han kantar på fotbollsplanen. Han är väl ju sen var färdig ganska Atle och fer på boy och han ställer sig som är väl för att försvara från. Ja, det är inte inlägg, jag vet inte jag då så finns det på skott på bollen. Det är något smart. Men ligger där inlägg. 20 minuter för ner. Sätten har lägger när halvrunden. Inte mal kommer jag rätt framvis 2-2 mellan 6:30 och Viking. Roald Jakobsen med frisparken. Och man fyller. Ja, det var i chargen. Han delar ner av trygatten. Samman kommer snart handlar med. Så en fyra efter. 60 vänner på. Jag tror första botten här men och så är det Vikingarna. Så är det George man får nog botten tar Ottmar så för han. Ottmar sänder fram till Benjamin. Prickar botten in i bröstet efter till Just. Och så blir han spelar efter Luciano och så där Maste och så så vet jag så domaren så stäcka spelarna och så frispark. Men det är linig, men det är inte där när grejen bollar. Det är lätt det är bara väl så alltså. Det är också kontakt för sånker i spel någon. Men där kommer alltid av fötter efter. Ja, det vill Hans Jörgen fick ett center. Han måste ut. Det var en tackling som han måste se själv för ro. Ja, så att kan vi snacka som det kan göra det via. Ja, här är manspark till på 6:30. Tore lägger bollen helt ut i vänster ut Ottmar och så åter till Malmö. Ja, vi var så säkert att jag får ska komma fler mål. Att det får komma? Ja, att det får komma, ja. Men det är så kommer igen, men det går till. Men det ser fram vi ser till att och mål får komma, men ja. Men alltså vi skulle faktiskt haft vad i rätt eller men alltså Lava han spärrar sig här. Han kommer i en våg här men jag var med att han så precis som det är. Nej, det gör han har fått annat. Nej, heter han Haraldist kan vi säga här. Det spärrar inte krut det här alltså. Men inte snackar jag till det. Nej, jag har inte alltså när det är det och det är så oätet alltså från fick jag skräck vi har samma själv men det var inte några som så sparka där vill jag men stövna gör bara att utfall blev det ja. Jag vet inte men det är alltid passande kontanter och okej det spelar mat men vi manglar kanske få gångt att sätta lag till genom Malja ordentligt det är inte ju helt det är ju ringa men kanske inte helt uppe mot förra halvlek men framvis underhållande spel och ta gånger jämnt av på vägen nu blir hotna spark till Viking och tar han nu chatt lugna hotna spark som 6:30 men Sölvi hade förut att köra. Ja, annars någon framme i fotograferar med någon på FSF och Roy. Inte FSF. Nej, FCS. Det är inte uttalat för snusmål. Ja, det är slatt något. Men tack kan känna som där kan felaktigt alltid så.
Så kommer det hotna sparke. Oj, han ända in efter någon. Wichinger alta, men i mål vi känner ju där. Men kvar inte här. Här med såna kvast och i så är bollen för det första och jag vet inte för sätta han lite. Vart är Sneimar som så står upp? Lava, ja. Ja, han har faktiskt in och tar ut men inte bara för väg folk och det så inte oj det du ska mitt i det och här är regeln att han som imperial sätter på boll där och låter vara lava med för och vi ska höra åt och ja, så tack så mycket för att de Ja, han är spel. Men det är just hur man tar väl så stämmer. Nej, vi kommer det tycker jag att det är väl en tjon det. Ja. Men det raskar vara att det aldrig Wichinger har varit vanta mer i 60 vi här och alltså det kan inte jämnt och 60 det är när vi åkte men Wichinger har haft några Ja. Och Kristoffer. Ja, vi har haft en Laval och kunde vattna mer och så på stövlar. 6 vi körde att skriva hem om 6 hejta. Man har stora månader. Ett line utemotor helt går månader men hotna sparkar vi vandrar mycket ut om där ordentligt finns kontakt in här men nästan så är det Wichinger så kanske här vid vandrar mycket i Örnholm. Så här där så fyrverk som där firade vi kvar för Wichinger och till en sån trycker röker som akkurat mindlycker lite någon charm. Så ljusa gröner. Röker, han luktar ganska som det resten Ja, 3-2 till Wiching, har 4 minuter farner till 20 minuter efter av distan. Och Wiching kan räna framvis, är ju Allopen Georgievich, men vi tacklar väl bollen ända till Hans Jakobsen och så där Gunnar Vattnamar framåt till Georgievich. Och där så Wiching kan framvis ju Allopen Georgievich ränner skjuta på kommer det. Jo, Paul Rent. Ja, det är en film som man kan se på den då. Det måste vi ju köra på skulle också 8 och stäffer kanske att man kanske inte ju så för det där att kanske ett lite längre att man kan då att vara hem så väl att det fungerar att välja från fronten där va men det jag tyckte långt fram. Frågan är min sen framåter Atlantan till Sölva men här var Andreas Eriksson i mitten så då Lukas men kanske bottna mina. Han räcker åtan om och lägger bollen fram till Benjamin Snyder now. Är fram vid bollen till Lukas Atter nära så är det så att Brosstein in i Brosstein bollen. Där ständer Gerst Hansen för patron. Iverum till Georgievich men här förresten Bjartni Etronon och Bjartni hade ju fem bollen från honom så lägger han bollen väl in 4 och för fan ner här är det Wichinger som förresten har bollen från Benjamin sen. Och spelar bollen ut i syna Atlanta till Laval men 16 där kommer till natter Ottmar sänder bollen fram till Benjamin men han tämligen med sednast och här för så är Mola Chicken spel. Släpper dem med hånden här och tar Maspark till Wichinger. Maspark till Wichinger. Spalter är då en 20 minuter här vi Sætna hålla jam 3-2 till Wiching mot 6-3. Bollen i Ramina från Benjamin sen vinner loft duellerna här. Bollen ändrar upp 6-3 var de och tar för inkast bara kan milen. Inkast över TJ fram efter vänster main. Så som bollen in mot Domini efter Wichinger har vann Georgievich snarare så ran för fotlar för Romina vid bollen räcker häver Lavalvisar för hinvin och så handlar vi in och men Ottmar blev via standa 4 och lägger bollen åter till Malmannen och på sektorerna här var bollen in ja Ottmar lägger sig ner och för spatt bollen från sig till en villagarna och så kommer Wichinger i mitten på bollen där på sektorerna lägger trusta vinner på natter men bollen nu blir 8 för ju inkast till Wichinger. Ja, jag vet inte att det standa väl mot oss. Det är inte att det är lagt att som inte kan vara tappa inte att man att det regnar att lite spel längre framåt och kanske skapa gå och stövel här helt än att det så längre att framåt eller så kanske spela lite som helst. Ja. Ja, Wichinger till Salva Vattnamar så det Hans Jakobsen in 4 till Laval tar bollen ner i Brosstein för han skottar han lägger han färra till Georgievich han blev här alltså backlinjen och så framåt och Laval skorar 4-2 till Wiching. Han ser att gott all upp till
Wojciech tar spalte. Vid 6-3 var Sunter in i Brostein och Ottervackens Gautjeren. Ja, alla det här var fantastiskt gott mål och så kan man säga så här fint vi ska utbetalt för det att det var mål och så kan man säga. Det är just en lång fram av vatten här. Det får inte arbeta här gott av som är start från höger in till vänster. Det här måste lägga på tvärs till Laval som så ger botten till Georgievich som stretcher andra mål i väglinjen till höger. Det är in efter och så lägger bollen bara stort och bra Laval på fri där och drar över kassen så är ja, vi skulle väl rocksta vi att det var argument alltså ja, på 60 var det här kom jag tror att det var 18 för 2 mål men jag vet inte gånger ena för det rätt. Nej, jag tror bara nu så fint. Tog en ja, det är akkurat det efter. Så nu tycker vi ganska att ja, jag vet inte om det finns så stort på någon 6 eller att tycker på någon på till alla så att köra men det vet jag så. Det kom ju efter och förra laget så att ja, kan det vara skilt det är det så eller ska vi se. Att då fram till hela också. Det är inkast till B6 av Ine, högermain, Rovalder till Andreas, till Ottmar. Och B6 ska skifta åter allt igen. Ottmar räcker fram av Mina, lägger bollen ut i vänster till Benjamin Legest, där går där, Annan Tarra och så är det Rovalder. Rovalder i botten, centran harst in i Brostein och Wojciech har kört det hemma åt stående och missar ut av vattnet till Hocknarspark på B6 där. Så ska B6 du alltid skifta. Ut för Chester, ja, och Inchamber. Shaitel. Petersen, ja. Och är det med som ganska synd bara för det så då att ska välja lägga sig att det var först det så men annars måste det ändå på hela shoten. Chester var en boss på ganska inte så vi har fått för med shoten. Så ja, vad då så jag. Öppnar spark till på 6:30, Roald Jakobsen. Snärar han väl en fin och tar skallen i detta. Ottmar fer över svära att det var ett ordentligt mål. Ett frölukt Ottmarspark från Roald. Harsten för det, välen för det och Ottmar som en risig upp för mål och här var Anche som kom för det. Han nickar i botten i mål. Ja men kvar ser att han var sista mål helt rätt. Det är inte lite. Fyra tror jag. Nej men fantastiskt Ottmarspark. Alltså det är för att innan skulle vara så vet som 6 skulle få. Jag hade knallat till. Det var så där kombinationer och skott och mål och inlägg här. Och här är helt runt mål vi efter skott och sätter pannan och bollen brast i det. Ja. Ikke eit, ja. En ordentlig tester for falske. Ja. Og Røymen var spør det reist, og færre etter vissere, og da strømmer vi jo eisen, og ikke glemme det norske rockemål, det var jo veldig opplevelse med, jeg kjenner. Ja, jeg vet ikke hva, 15 måste jeg lese. Ja, men altså, jeg kan hente sånn at vi får en mål av rett. B36 var nu röjna. Det här är utgång vi har fått alla välja. Sända bollen framåt och Brostein till Wojciech. Lukas är här, fått den bollen, men så gör vi ett längt bosterspark till Gert Hansen. Kanske inte någon man nu röjna Wojciech bara halta stövna. Och rota botten. Länga löper han väck från Vanta Ajon. Här kommer så en goalsending ut till Selva och han snärar han står vid hötten fram i Borg och George Wishmer kommer in också sent till distan och han med några krafter att färra heil över efter för bollen. Det är också kört det blev målspark till på 6:30. Tjej och 14 minuter, det var sen 13 minuter efter man gör like i höstner distan. Står han i 4-3 till Wojciech på 6:30. Andreas Eriksen räcker in i Ekno Brostai vid bollen, sänder han i vänster så igen. Ottmar. Så är det Magnus. Så är det Wojciech ner. Och så får bollen ut på färringkasten på 6:30. Lukas, Benjamin. Och tar om att missa bollen. Där får han åter, får han vissar in i Brostein Eisne. Och så är där om han läser. Och Patrik skjuter den stora mål. Och bollen går läser in i Brostein. Och så där Rovalder. Och Malmar bjärgar efter.
Det var närvis två stora målmöjligheter med 6-11. Ja, de finns inte Patrik är nog den större att han är så tatt en mål men han tar glaiva så eller så Elias och Bjarka bollen blir retur ut att Roald utanför 6 meter och han högger till med räka form mitt och kanske mål och Elias Bjarka en annan fel så att det här kommer ordentligt spel målvakt av Witches. Ja, och så är inkast till 36 helt uppe vi har någon flagg högt med igen. Bjarne Pedersen tänkte. Och botten skallar ut ur bröststenen. Och till inkast till 36 sitter långt i efter av vattnet Janne. Och han bara Wishing-Salvene. Bjarne kastar efter. Ja, 60 du kommer till stora målmöjligheter framvis. Ja, jag skulle där i örna och så runt när kanske säga att han inte Patrik här men han är så halvpressad av världsspelaren så att Witches och fair för att ja, så det var som kallar på loft här inne i bröststeinen med någon så jag tror att bröststeinen med någon och Laval och på 60 var vi hade något ökande med bollen på 60 var när Reina tar utner och Wishing ströja sig och så är bollen vill ut till inkast på 60 och här är goer touch minuter efter att det någon av andra like 4-3 till Wishing och till en döm med det som det inte så just näkvar är och så näk mål. Det är bara mål, det blir gott spel, det blir runt allt. Quintester 60 över Reiner framvis. Så är det Lukas. Heva bollen ut i vänster så igen. Näkvar utan om man och tar första av bollen. Andreas Lava hever han. Center han så framåt till Laval, men här är det Ottmar i mitten, men Ottmar missar bollen ut av vattnet. Inkast till Wujcik. Det Gerst Hansen som tar det till inkasten. Den här 20 meter framme av 60 halvmannen, höger med en. Längt inkast framme av vänstra bank. 60 var missar bollen ut, så tar vi nytt inkast till Witching. Nu helt framme vid hotna flagge under Pavius. Ja, han kommer på plats igen också, ja. Det står att säga jag får bli någon och då var det för att tror ja, så Tandeström är vunnen. Han börjar klart tror så han får över lever nu menar 20 minuter. Så vi vinner men för Witching vinner till Spornegren tar är ju 8-1-0. Där har inkast, bollen kommer in i bröststeinen på 6-30. På 6-30 är Reina få fätra bollen men en ströjas där vi får bollen ut ur bröststeinen och jag tar där så finns men tar nästan ut av vattnet så tar vi inkast till Witching. Gerst åter klarar vi en lång inkast. Witching där, längt in och bollen vill skalla över på loft och han vill skalla över en för den fyra och så ändrar han Laval skjuter och man fyra. Ja, att det går så väl. Det är en sån masterboll som man ofta pratar om i Rise Victor. Han det från i Laval. Han är kvar från innanför straffen och sitter till höger och skjuter back. Det blir nog långt här. Efter en skifting. Witchinger. Säg och Chuba ska antingen in det ut. Ben för det. Säg och Chuba. Arn Björn Svensson. Han har vi aldrig nått då. Till någon kanske det. Nej, det är sjökor för ut. Kan man bara lägga som utlågsmentalt med fint här. Det är själv på att det kan vara där men ja, han gör så. Ja, han gör så och han är helt så jag vet någon. Är så jag går sist. Ja. Och så är det på 6:30. Så Reina åter. Kommer så långt till sfär. Ottmar vinner bollen av Mine, så kommer Witching ner att bollen ändrar så här framme så Tori i Malmö så han tvådran spel. Han ser Bjarne Pedersen ut i höger sida. Han vill så alloppen. Georgievic för ut mål från honom. För bollen på tå. Inkast till 6:30. 8 minuter efter att det någon Witching ständigt la vinna. Är 8-4-3 mot på 6:30. Men på 6:30 missar bollen i uppspel någon. Witching kan första även hade så mycket mer Arnbjörn Svensson räcker väl bollen letter Salva få han. Salva till från Benjaminsen ut till Georgievic Mr. Georgievic roar sig där han ser fotla färra för åter av backlinjen och här kommer så det var smatter han själv Erlanders i mot någon och allt ända vi att inkastet låtna inkast ganska så
I Vikingur alltså inkast helt ute vid Hotnaflagen. Och här kommer det. Och bollen kommer helt in fyra. För en ända då vi på 60 där nu får frispark in I bröstställningen. Och Fraulik efter ja. Han är ju ofta han kommer jag kommer på Arne. Ja. Fyller 24 nu, yes? Ja, jag minns Morten Olsen. Han spalte att danska landstingen till att vara 40 år. Ja, kanske kommer vi att det kommer ju trobläggare mot onkel kvalifikation. Ja, men han var nog 40 till nödströdla 40. Han så visste men så var det i en vinnarlista mot Brasil I parten en brännande söltjenstäv nu för 4-0. Danskarna vann 4-0. Ja. Och så han ända I man är och så satt man till sommar så kommer man förra spela mot Tyckon. Ja, han fick bara gränja. Jag kan domare. Ja, tas på att vi danska Old Boys landslinjen. Ja. Det är den största samlingen gränja på näkan jag ser. Ja, tar blir för gamla kvar. Ja, jag vill det. Måste spela faktiskt inte på en jag kanske. Ja. Haft det. Ja, det var. Ja. Och ja, så kan han tvärm på efter, men det var Salve och Bjartne. Men två bättre män hela kvar efter kom upp här. Ja, alltså det är tyvärr smäckfullt av snär då. Och för det är rätt andra passar att man måste. Ja. Understöd. Ja, här förstås 5 minuter efter av man jag lagt då. För Vikingur klarar det eller häver på 60 och skott efter Björnsnö. Det är väl fantastiskt som 60,3 så har där tvärfärner vunnit åter ena stöv här där åter ut vid 5 mål. Och här hade en giltan, inte bara en men 2 giltar möjligheter Jan. Men tar brände bort här möjligheterna. Spårningen där får en möjlighet. Spårningen är om där har inte väl klarat lagt Vikingur tror inte det tror jag. Så för någon till nämna tar vara öla gott och öla tack vi inte men det är inte som att det hela det inskottet. Att de ordet att tror jag fram. Jag ska ha det gott ska vi checka oss. Ja, och det Salve nu han konkurrerar runt han och han romar över här och så ända I botten I mitten och självmål. Men det var Salve vattnar som var mästare för Hasselmål och som var segersmålet. Han vann sig inom på 63-barnar in I bröststein, räk vid botten, attra backlinjerna och lejan så skrått attra och räkar Ottmar Feder som ohappen men han pura måttläser där. Han får inte gjort han säkläser och här stack på bollen och I nätet till 5-3 och hade varit där Vikingur vinner och för syren här runt där lite. Till det var stor och jag kan nog sagt men det ska inte ju sex här att det inskottet där Orskarna ska till eller skottet det. Vi kan få färd så jag vet här men att de vägnar är liksom själva här och ja nu har man helt bra på den nätet men jag kan inte så där I Halmstad där ett var för den Laval som är läs in men så det och jag gott mål så Vikingur blir och så att det Ja, och här är 4 minuter efter av vanliga lagt då. Nu är 5-3. Alltså 5-3. Ja, akkurat. Alltså 8 mål är inte det. Det är en godest. Det heter vi aldrig som en 4 minuter för det är där. Ja, det är säkert att jag flytta att man får fram I Allobe. Ja. Så det är rent för att på 16 klarar det om möjligt. Men jag vet inte om det för gången har rätt. Det nu så stått efter men tar den efter det kommer fram I Bröststein så Vikingur. Han får så lagt bollen efter till Tor Thomsen och han sänder oss för spela efter. Erlend Magnusson Mr. Main. Lång sändning framåt till Ottmar. Tar bollen ner här. Bra Walter. Lite så fram efter vänsterman där kan inte köra som Atle Ferran och han bombar den så högt upp I loft som han inte över I det och han kommer så ner att man har lött sättne och här ströjas där ut med bollen och men detta så kvar som där tacklas och tabbar frispark till Viking. Och bortkast till Sarpsborg. Adam Munke. Det är Magnus. Roald var absurd och han är nog inte betraktad som en ung lång. Nej, inte så ung kurva som det. Men ung med över. Det står 2 minuter efter att man har lagt I Hergondadalle. Vikingur vinner nog ända testen och det är en kartkommen och söter sig I Chathimon.
tror jag att hette är ju en torrfördister att komma utgående del och vinna på 6-3. Smite för 60 showen. Jag våndar hela distans så var inte så öjliga längt upp efter till sig go-platsen men nu men hinner att på 6 vi har så stäva kanske att do på som tar jag plats för alla men det är ju inte några G du har stått här men jag har handlat så att jag kunde ha lots of technical points så men det är lönt för nästa. Men för vilket är ju fantastiskt. Det är ju lönt för jag. Ja. Hade väl yngsta 6 vi tar upp och så mycket det är och kanske det samma så var det inte så att det blev intakt i toppström. Men det var väl att jag antar har vi där så vill det var en lots of jag med det främst ju så i alla fall. Ja. Han var ju lustig har kanske vill se det så inte så öjliga längre. Nej. Bottenspark till Bushing. Och där vi teacher stått till Djordjevic. Och så för själva bollen att vi backlinna 6-3 på Fätronon. Sen på Lamina, Erling Jakobsen här. Benjamin Detter, bollen ut i inkast. Du kommer helt till att det ska vara Hans Jakobsen som sätter bollen. Ja, det var det. Ja. Jag visste inte att Ottmar, jag gav Ottmar skilterna för att la skilterna efter han kom så i spel. Ja, nämligen. Han kommer in från backlinjen och han har två möjligheter att spela till. Och hennes Meine, eller Walter Meine och för så fem ska man köra. Fått men ja, vi helt faktiskt var hennes så jag säger faktiskt. Ja, nej. Så för jag halta det efter 2 mot 1 så för det gör mig. Ja, jag var säker på det. Jag gick så för han som en klubb. Och häsnar Stolpen, han ständer där. Han är så point där. Ja. Gott att skjuta på. Men det är allt stått klart att det är ett ordentligt mål helt med själv men alltså det var inte här så förresten nu får tojen i sa jag ska skälta sig här. Nej. Jag kan göra samma distans av Jordan jag tror jag säger. Jag menar väl för det. Ja, det var inte så så. Kanske inte och några av men det är inte så långt så kanske. Ja, det är så långt. Ja, bollen är av Wuchings halvene. Och han vill spalta fram till Djordjevic. Det här är 2 på 16 av målen och korsen för en vänt. Och släpper först syfte pratar vi bollen och så blir det dömt frispark. Salve höger skjuta vill köra eller Lassman kör Bruksle och så är frispark på 16. Och jag tackar där så är på 60, ja, här har vi frispark på tecknar i halvdelen nu. Manar som lite tackar han. 4 minuter var det lagt att träet. Leder stämmer så runt så vi vinner 3-0. 3-0 till NSU jag gått ursäkt till Timon. Så vi jag vet här är inte avgörande. Och det strömsmän när vi först på där från så här och tar där slattar att men ta buss där och tror like mot Ottalinon. Ta kon där vara flångt där kurs då. Which kan lätta resten på där här norra och NSU gör det samma. Men här har trobläggaren här norra. Ja, men det är ju fyllt lite ganska det som har större tutning för det här i stream, ja. Ja, det här som man tar från film och ner det ganska större och det här där skulle jag ha det är mycket poäng. Det kan också sägas. Det spelar in, ja. Så för Filip Djordjevic, vi kan spänta och allt framåt i battlen så stäcker han här. Vi lägger oss in efter. Frau Benjaminsen, helt ut i högra sidan till den nya mannen, Arbjörn Svensson, allt han heter. Det är en sån Svensson. Han är Sven Olsen, säkert? Ja. Han är bättre än Sven, det är så inte. Nej, det var så. Och förnärmar jag. Sven var väldigt spelare så jag tycker han klarar att räka snacka ut jag vänster som helst nu gjort här till. Frispark till 6-3. Och Roy Huxter. Han vinner luftduellen mot Ottmar här. Salve vattnar här. Jag hade tog kan perfektast Jans. Jag hade landslagsspelaren här och stay statement nu just nu just nu. Fråga till detta när vi ja, han är så gammal. Ja. Hans Jakobsen, Lars Brosteinon, stått till Filip. Filip han letar på tunna gänga och på ger det bollen och
Han och ser vi någon här vänster med in och så är han och F6 var jag med att gå med bollen. Och så brukslar domaren och han säger inte att ta in affären, han säger frispark alltid, men ta in för 21. 4 minuter var lagt att rätt och här kan Sven Ekvetra ta imon. Jag säger att Anchemal får klappa igen. Ottmar här hade under bollen, men Malmö Chovic går ut i offensiven. Kerst sänder bollen framåt till Salva. Salva börjar till Georgievic vänsterman. Här går plats. Han släpper in bra snabbt på bollen. Rekras inte vid någon. Börjar rätt att släppa i skottmål. Spelar börjar till Salva. Från Benjamin långa till, men näka meter till så innan. Konstråd som vi så ju skulle ganska väl med bara som vanligt och tycker en och pröva titta för full. Det ganska bra. Men sen passar och så kan det nog vara bort över. Ja. Ja, så ända det vi skott jag från och lägger ut från och lägger väl så i väst. Här brukslar han, för sista fel, Leo tycker att det är ser gott ut till Chavuchenjet. Har vinner upp 36 och här kommer neckmål där. 5-3 där urslutet till Vucing. Och låt mig helt stort fortälja hur det är som mål kommer. Salve Vattamar lägger 4 och i kända minuter till 1-0. Adesina Laval upp till 2-0 och i 20 minuter vid Brasparchen. Så minkar Jester Dam om målen och i 32 minuter till 2-1. Lukas Islovic jauna i bank i halvlek till 2-2. Och så var det Lava som gav Vucing och Lassina i 17 halvlek till 38 minuter var final. Skorade till 3-2. Och så ökte Laval till 4-2 och i 3-4 minuter efter att gått alla. Och Ottmar Ferro Mika i månen fick spänning och jätter ta 46 minuter var det final. Och i Ravalter Blanka är flott hoppna in 4 och Ottmar sätter han ner vid hötten och bank för Malmö. Men så var alla Ivi och alla spänningar män över till Gerrar 45 minuter var det final. Och låt oss se att det var Hannes Jakobsen som säger tjejt till hans sista målen till 5-3. Och vi har sån flotta ursluten till Vucingen som måste säga att Vucingen är äldre fast i Larslinen och är här framme samman vid KUI och NSOI och är det lyckas med vi att bliva till 3 linjerna som fyra söker utleverat det som Atlas är kappast och mästarheten. Avsyn är det ett backast, jobb 6-30, tar hade möjligheten att hänga i det och till är inte ivra dilja att det var kom dott vi jobb 6-30 tappen den Disney. Det var en liknande dyster och här är det center från 8 linjer nu. Det är alltid i alla fall vi kan se men annars som man inte kan gå dyster mellan 2 också Jonli och så men Vucingen har varit bättre av det någon och effektivare och vunna och 5-3 ser alla för att vi då ser en underatlantiskt. Ja, 100% säkert. Det är väl till att kvar vi lite färdas runt om landet och det är sån dyster man alla tyna vånar att få. Och i alla fall är man skuffad, men det skuffas inte glömt om att vara en sån dyster och fantastisk lösning sånt skulle det hela ha det är ju kvantiteten och få en fantastisk gåva på fotbollsläsning och vi ska vinner väl uppe på det där snär till balans att jag tror alltså att det var det här bättre och Örnhalla skapte det här fler målmöjligheter men inte tog det låter det den här på 6 kommer kanske i det så lite syndrom så finns det lite kanske tredje första mål i tungt att man bära men hade så som händer och så är det att stövan här i Örnhalla att få alltså som en dubbelt möjlighet först vi Patrick så tur ut Roald och i banan för det Elias Rasmussen som bjärkar. Det blev det att det kom brottstövna så finns det lite men så om det så alltid att Vucingen var bättre lige och haltet ja faktiskt det bästa jag ser Vucingen hela tiden och ja det viskar ju mer frustrerande man kan säga det så där så det kanske också har varit inte mer återhållande men det är viskar det som om att det skulle vara där den går där det blev det ju fin det här Vucingen Ja, och så kunde vi se att NSOI vann Eisny där, har vunnit 3-0 ja, utovatle vid Markaier mot Ebestremen. Och i Jörskvalte vann KUI 2-1 av Skala. Och i Fuglafyr det Conor Halvalai och i distrum mellan UF och Sorialie och här är Anchemal kom igen. Och nu klockan 5 börjar sådan 50 och sista distren i hesten här Leikonfernon. Han är av Nutja Gräs Lucius Vattnon vid Adonga Sant i Sörberge med 0 Väster och HP.
så får du se hur allt ser ut ta och i livet för i det. Men vi får gevast nu här ur Gundadalen klockan från 5 så utdrag vi helt fram vid Skronne och vi får tacka för att bäja av Strömme och i utdragnon Sune Merstein och Johannes Jakobsen och Alvar Walles filmare uppe i Brunne. Tack för att ni här ur Gundadalen. Vikinger vann en finalist av B36 5-3 vid det.